Vad har ni på gång just nu i Varbergs kommun? Ja, men det händer väldigt mycket i Varbergs kommun. Vi har under lång tid blivit bättre på att skaffa oss mark. Så vi har ett stort markområde som heter Holmagärde som vi håller på att markfördela nu till företag som vill etablera sig i Varberg. Vi håller på att flytta en station ner under mark. Vi har också en hamnflytt och en helt ny stadsdel i stadskärnan som vi jobbar i. Varför tror du man ska etablera sig som företag i just Varberg? Det går bra för Varbergs företag. Det finns ett mylle där. Det finns en stark vilja att bo där. Vilket gör att också många företag vill etablera sig där. Det finns en stark företagskultur av både små och stora företag. Så att mixen tror jag. Man kan växa i Varberg som företagare. Ja, det händer väldigt mycket. Men en av de stora punkterna vi jobbar med är ett nytt verksamhetsområde på den södra delen av Vellinge tätort. Som vi har en möjlighet att sälja tomter till en hel del företag. Vi har 40 tomter. Vi har många företag som är intresserade. Vi har 180 intresseanmälningar redan. Så det kommer vara ett väldigt spännande projekt som vi kickar igång. Ja, 2021 kanske man kan börja bygga sin första fastighet. Vi har ju ett ganska starkt småföretagarsamhälle i Hörby. Men vi har en stor etablering på gång. Så när den är fullt utbyggd så är det väl 50% av sysselsatta. Varför ska man etablera sig i Hörby? Fantastiskt bra läge mitt i Skåne. Vi har nära till allting. Bra markpriser och jättebra kontakt med det övriga näringslivet. Vi har en helt unik geografisk position i Sverige i sitt förhållande till Östersjön till att börja med. Vi har också en lång tradition, närmare kanske 339 år av innovationshistoria. För allt ifrån att Chapman började bygga fartyg i en linjemodell som sen Ford plockade upp och härmade. Till den IT-utveckling som vi hade någonstans på 90-talet fram upp till 2000-talet så har vi gett oss två tydliga styrkeområden som vi jobbar väldigt mycket inom, den marina näringen och IT-branschen. Vad händer i Borås nu? Vi är redan i ett stort område såklart som ni utvecklar, men finns det något annat i Borås som du vill flagga för lite? Ja, vi fyller ju snart 400 år. Det är en jättestor grej. Sen, alltså det växer företagsytor, man säger så. Du nämnde Viared. Det är hur mycket byggande som helst, men även på Norrskogen och så vidare. I Norrtälje kommun, det är mycket som händer just nu. Mycket etableringsfrågor, vi satsar mycket på näringsliv just nu, så det är jättebra. Vi växer jättemycket och det känns jättebra i Norrtälje. Varför ska man som företag etablera sig i er kommun? Ja, vi är nära till alla. You can say vi är jättenära till Stockholm, Orlando, så vi är venture jätte, what do you say, central. I Stockholms län, så det är bra. Och, vi har bra skolor och sen bra plats, mycket mark och billig mark också.